Ja, hej allesammans och vilken fantastisk vårdag vi har här idag. Jag sitter här med Champ Agit Bad Boy Bilge. Hur är läget? Jo tack, det är bra. Är det då? I helgen här så är det alltså nordiska mästerskap. Men vart går det någonstans? Är det i Sverige eller? Ja, det är i Sverige. Ja. Varför inte du med för? Du är ju svensk mästare. Jag vet inte, jag vart inte uttagen. Nej, och varför då? Vad har du fått för anledning? Jag tror det grundar sig att jag är lite för liten. Att du är för liten? Ja. Okej, okay. På vilket sätt då? Jag väger bara 96 kilo. Okej, okay. Så du skulle behöva vara större alltså för att kunna utmana i plus 92, är det så? Ja. Jag tror det kan stämma. Alltså. Okej. Okay. Är du för dålig också eller? Ja, kanske. Jag tror inte. Jag hoppas inte det. Men... Nej, och jag vet inte, alla är så jävla resultatkåta verkar det som. Så, och då är man så jävla resultatkåt som så många är, så då missar man ju den här grejen att det finns en utveckling. Det måste finnas en progression i det hela, va? En utveckling. Då måste man få chansen för att kunna utvecklas också. Va? Och att inte ta med svenska mästaren i plus 92, Agit Bad Boy Bilge här, va? På nordiska mästerskapen. För att han skulle då vara för liten på något sätt. Det är ju idioti. Va? Det är ren jävla idioti och det gör mig jätteirriterad faktiskt. Nu är ju inte jag aktiv inom boxning i Sverige på det sättet att jag menar klubb eller sådär. Jag har ju min egen firma. Angus Coaching som hjälper några boxare. Och vi jobbar ju på det sättet med processinriktning. Och till skillnad då från resultatinriktning. Va? Och då blir ju sån här tänkande att man inte ger en boxare chansen är ju direkt kontraproduktivt till en processinriktad. Ett processinriktat idrott. Det tycker jag är skitdåligt alltså. Men det finns ju olika sätt att se på det här också. Hur man kan tackla saker och ting. Och hur känner du på det här, Agit? Var lite närmare så jag slipper vrida så mycket. Så här, för att som jag ser så antingen så kan man ju gräva ner sig. Man kan ta på sig offerkoftan och gnälla mycket som helst om de här grejerna. Va? Och känna så här, nej men... Det är Stewarts jävla fel att inte jag blir bra för att han tar inte ut mig. Eller så är man en krigare istället. Eller hur? Mm. Och knyter näven i fickan och fortsätter göra det man älskar. Mm. För vi har ju pratat så vid ett tag i något och jag vet att du älskar det här. Alltså. Mm. Du älskar att boxas. Det är nice. Du älskar att utvecklas. Och det finns väldigt få som kämpar som du gör. Eller hur? Det är ju liksom inget snack om den saken. Nej. Så den som strävar i motvind får aldrig håret i ansiktet var det någon som sa en gång i tiden. Det är lite kul att ha sagt faktiskt. Vad säger du om det? Det var ett bra uttryck. Eller hur? Ja. Den som strävar emot. Ja. Nej, det har väl varit lite. Jag har haft lite offerkofta ett tag. Men det väl händer, men... Ja men det är klart, det är naturligt va. Det blir en jävla besvikelse alltså. Såklart va. Vart skit, man har lyckats bli svensk mästare efter att ha kämpat och harvat i så många år va. Som du faktiskt har gjort något. Och så får man inte vara med på nordiska sen va. När man vill vara med i internationella sammanhang, man vill utvecklas. Så får man inte den chansen, det är jättetråkigt. Men det var här och vidare, eller hur? Det var här och vidare. Ja, kämpa vidare och bevisa att man faktiskt tillhör, att man får vara med där. Mm. Att man ska få vara med där, eller hur? Verkligen. Mm. Och därför är det så viktigt att kunna knyta näven i fickan. Och bevisa för dem som tvivlar på en att man faktiskt ska vara med där. Man tycker att man ska vara med. Jag känner att jag blir lite långrandig här och håller på och bladdra för mycket. Men vi kanske ska säga så där. Eller hur? Ja, det gör man. P.
Peace.